dags för lucka nummer 3. Dagen till ära så har jag riktigt röda läppar. Okej, jag kan inte göra bussmun. Alltså si. Alltså det är patetiskt. Jag har så små läppar. Så jag försöker göra dem lite större med att laga så här röda och fyllda läppar. Men... Så vi hoppas det ser helt okej ut. Hur som helst, idag så ska jag faktiskt visa en DIU åt er. Och orsaken till varför jag pratar så mycket om läppar så är faktiskt för att dagens DIU kommer handla om hur man gör ett eget... Nej! Min rosett. Och så för rosetten. Okej, vi tar den på nytt. Orsaken till varför jag pratar ändå om läppar så är för att dagens DIU-video så kommer faktiskt handla om att laga ett eget läppskrubb. Så kanske någon funderar, vad är ett läppskrubb egentligen? Och det är faktiskt jätteenkelt att laga. Det är för att göra dem lite mer så här fylligare och smaksatta. Ja, det blir ju den smak som du väljer att lägga i. Men jag rekommenderar inte att om man har sådär uppspruckna läppar så då kanske man ska undvika det. Men om man har som jag som har sådär kanske små torra men ändå inte liksom så att jag måste använda läppomada. Så då är det här riktigt bra. Okej, då ska vi laga. Du behöver en liten burk att lägga dig i. Honung, hushållssocker, vaniljsocker, en färgämne, kokosolja, en skål och en sked. Du ska börja med att lägga 3,5 matskedar socker. Eller egentligen så mycket som du behöver till din burk. Sedan ska du ta vaniljsocker och det ska du lägga cirka en halv matskeda. Så behöver vi också en halv matsked kokosolja. Passa på att röra om ordentligt. Så ska vi också blanda in honung, här beror det på helt hur mycket socker du har. Sen var det dags att blanda i färgämnet. Jag har valt rött för att det ska passa julen. Blanda riktigt ordentligt så inte syns något vitt någonstans. Som själv eller så kan man ge som gåva till någon till julklapp. Man kan ju lägga flera olika färger, jag valde ju rött för att det passar lite till julen. Och så kan man ju piffa upp burken på vilket sätt som helst. Jag hade inte riktigt annat än silverpapper, så det blev liksom en silver wannabe rosett som bara faller av inuti. Så jag tror jag behåller den här fulla burken. Hur som helst, hoppas ni gillar den här DIY-videon och så ses vi imorgon på lucka 4. Hej då!